För mig är det här en oerhört hoppingivande kunskap som jag får till mig från Elaine Ingham och hennes team och alla andra duktiga mikrobiologer nu för tiden. Det finns alltså ingen jord som inte har tillräckligt med näring. Men det finns ju jordar där ingenting växer. Varför växer det inte då? Det finns ett enkelt svar på den frågan. Det är jord där det inte växer någonting, så beror det på att vi inte har rätt balans på mikrolivet i jorden. Och att vi inte har det kan bero på flera olika saker. Mikrober lever. De är levande varelser. Och precis som vilka husdjur som helst så behöver de någonting att andas, någonting att dricka, tak över huvudet och gott om mat. På matfronten är de lättskötta jämfört med andra husdjur. De bor mitt i maten. Så länge det finns mineralpartiklar i jorden är det lugnt. Det finns såklart näring också i organiskt material. Men bakterier och svamphyfer står och faller inte med detta. Inte för att de ratar näring i vilken form den än må ha. Men näringen i jorden tar inte slut förrän jorden faller in i solen. Just in time. I jordar där ingenting växer är någonting på tok när det gäller grundläggande förutsättningar för liv. Jorden kan vara för torr. Eller för blöt. Eller för kompakt. Så att syre inte kan komma åt. Det kan också vara så att jorden saknar tillräckligt med organiskt material så att mikroberna inte har någonstans att bo. Då har jorden inte den viktiga struktur som kan hålla vatten, näring, syre och liv. Och utan vatten, näring och någonting att andas kan ingenting leva. I en jord utan liv kan ingenting växa. En jord utan liv är bara lort. Men nästan oavsett hur illa det än är så kan du förvandla lort till jord igen. Det gäller bara att återföra livet till jorden. Och det gör du genom att tillföra organiskt material. Gärna i form av en riktigt bra kompost eller ett gott kompostte. Ordet kompost används vitt och brett om nästan vilken form av biologisk nedbrytning som helst. Men vi ska försöka sortera ut begreppen när vi pratar mer om hur man gör en varm kompost och brygger ett bra kompostte fram i vår. Ingham & Company har bestämt sig för att kalla sin kompost och sitt kompostte för Biocomplete Soil Amendment Solid respektive Biocomplete Soil Amendment Liquid. Och det säger faktiskt lite mer om vad en riktig kompost och ett bra kompostte handlar om. Lyckas du återföra biologin till din jord så kommer mikrolivet att tacka dig genom att växa sig starkt och mångfaldigt, och det är ganska fort till på köpet. De inskränker sig inte ens till att stanna under jordytan, må du tro, utan sprider sig över varje liten del av din växt. Du kommer ihåg de små taxibilarna under jord. De tar gärna körningar upp i ovanjorden också. Och diverse bakterier och svamphyfer och annat smått och gott hänger på. Tillsammans täcker de växtens yta så effektivt att sjukdomsalstrare inte kommer åt och små flygdjur avstår från att lägga sina ägg där eller ens gnaga hål i bladen. Så här kan en bladyta med ett hälsosamt mikroliv på plats se ut. Här finns inte en mikrometer ledig för någon medlem av mikromaffian att slå sig ner. Växten får ett slags skyddspansar och håller sig i god trim. Men det finns ännu en sak du behöver känna till när du vill förvandla lort till jord. Du behöver förstå den naturliga successionen. All mark på våra breddgrader vill egentligen bli en skog. Men alla skogar har gått igenom ett antal stadier på sin resa från öde land där ingenting växer. Kanske efter att en stor inlandsis har dragit fram eller någon gång i tidernas begynnelse. Tills de blivit en fullt uppvuxen skog med stor biologisk mångfald. Vi pratar inte industriskog nu utan riktig skog, ekosystemskog. Denna resa kallas den naturliga successionen och det händer en del intressanta saker med mikrolivet under denna resa.
Vi börjar med en kal mark utan jord alls. Här finns bara bakterier som kan göra lite fotosyntes och därför på något sätt skapa mer och mer organiskt material. Sen kommer vi över till nästa fas. Och i nästa fas då kommer de här livräddarna, ambulanspersonalen och polisutryckningen och brandkåren och allt vad det är, för att det är ju naken jord. Vi måste rädda det genast. Vi kallar dem ogräs. Ogräsens överlevarstrategi är att bara kasta sig över en naken jord, slänga ner rötterna fort som tusan och så upp med lilla blomman och ut med fröna och så ska det vara över på en säsong och kvickt ska det gå. De gör oss en stor tjänst när de täcker markytan eftersom naken jord, ja det är ett sår. Nästa steg i successionen är det steg där vi vill odla våra annueller. Och annueller och ogräs, ja de ligger väldigt nära varandra i hur de fungerar. Och vi har ändå valt ut dem för att vara lite långsammare än vad ogräsen är. Så grönsaker vill ha något mer svamphyfer i sin jord än vad ogräsen vill. Någonstans här efter grönsakerna borde man flika in prärien, betesmark, sädesåkrar och gräsmattor. Det är här de hör hemma, mitt i den naturliga successionen. Nu är det dags för perenner i nästa steg. Och perennerna, ja där vill de ju ha ännu mer svamphyfer. Och varför det då? Jo, därför att bakterier, de är ju snabba och raska och de växer till sig kvickt och elegant från första början. Men svamphyfer tar mer tid på sig. Så när vi har hunnit hela vägen fram till det här stadiet i successionen, då har svamphyferna helt enkelt hunnit med och växa sig större och större och starkare och starkare. Och kan mata perenner som föredrar det kväve som svamphyferna ger ifrån sig. En lövskog är nästa fas med många olika plantor och alla längst bort på ena kanten, ja där har vi en barrskog där du har en enorm dominans av svamphyfer. Bakterier gör sig nästan inte besvär. Eller ja, egentligen är det på ett ungefär samma population med bakterier hela vägen igenom. Det är svamphyferna som tar tid på sig och får de tid på sig, ja då växer de sig stora och starka. Och till slut, i slutet på successionen, så dominerar de hela rasket. Och vad spelar nu allt detta för roll? Jo, därför att bakterier och svamphyfer avger olika sorters kväve. Bakterier avger nitrat och svamphyferna avger ammonium. Så du kan börja fundera på ditt eget område över hur du har det med balansen mellan bakterier och svamphyfer. Dras du med mycket fröogräs har du förmodligen för mycket bakterier i förhållande till svamphyfer. Tänk på hur nära ogräs och grönsaker befinner sig i successionen. Men grönsakerna vill ändå ha fler svamphyfer än ogräset. Om du envisas med att gräva runt i dina bäddar varje år så trasar du sönder svamphyferna och gynnar bakterietillväxten. Träd ska heller inte växa mitt i en gräsmatta. Trädet vill ha svamphyfkväve och gräsmattan vill ha lite mer 50-50 sådär mellan bakterier och hyfer. En gräsmatta hör för övrigt inte riktigt hemma i den naturliga successionen alls. Det närmaste du kan komma är en prärie där stora jordar betar säsongsvis och trycker tillbaka successionen till någonstans mitt på så att inte prärien växer igen och blir till en skog. Med en tanke på successionen i bakhuvudet kan du lättare planera vad du ska odla var. Det är inget fel på att ha ett och annat fruktträd inne bland sina annuella bäddar, men de ska stå lite för sig själva. Så att de kan få hålla sin föredragna mikrobiella balans och få rätt sorts kväve, samt lämna annuellernas balans i fred. Det här är ett område med betesmark i Australien. Den markägare som äger betet till vänster anlitade Dr. Ingham och hennes team för att försöka få ordning på sin trötta jord. Betesmarken besprutades med kompostte, Biocomplete Soil Amendment Liquid ni vet. Mikroberna i kompostteet koloniserade snabbt området både ovan och under jordytan. När denna bild togs hade de därefter kunnat släppa ut sina djur för bete 5 gånger. Under samma tid hade grannen, som valt att inte lita till mikrolivet, kunnat släppa sina djur för bete 1 gång. En månad senare såg det ut så här.
Till vänster är marken betad inalles 7 gånger sedan betessäsongen startade. Hos grannen blev den där första omgången också den sista detta år. Ni kan ju fundera på vilken markägare som var nöjdast. Här har vi ett exempel på hur det kanske inte alltid behöver betyda att allting är gott och väl med ditt mikroliv bara för att du odlar ekologiskt. Ungdomarna här har odlat ekologiskt på sin mark i många år, men de hade ingen riktig koll på mikrolivet. Och så gjorde de ett experiment. Den främre biten, den som ligger närmast i bild här, där har de sprayat med Biocomplete Soil Amendment Liquid, det vill säga kompostte. Och ni ser ju tydligt skillnad på den här mangolden mår här framme och lite längre bak i samma rad. Så det är viktigt att hålla koll på mikrolivet. Allt detta är gott och väl, men dessvärre har vi nu hållit på ganska länge med att göra tvärtom. Vi förvandlar jord till lort. Okej. Matjordens näringsnätverk, eller The Soil Food Web, de bor i den här strukturen som vi kallar för humus och som finns i hela OH-horisonten, finns liv. Och som vi har sett så finns det ju liv riktigt, riktigt djupt ner. Långt, långt ner i C-horisonten finns det ju liv. Men de måste ha någonstans att bo, och det är det organiska materialet. Så det organiska materialets struktur, som vi pratade ganska ingående om förra föreläsningen, är fullständigt avgörande för hur din jord fungerar. Om vi låter den vara i fred. Men det har vi inte precis gjort. För att inte säga att det har vi aldrig gjort. Och idag ska vi inte tala om hur mycket vi stökar till med våra jordar. Tänk dig att du har den här, tänk din närmaste stad, din bästa stad som den största, den finaste som du gillar att vara i kanske. Och så tänker du dig att där finns allting du behöver, det är vägar, det är vattenledningar, det är internet och röksignaler och vad det nu kan vara som får den här staden att fungera. Bostadsområden, sjukhus, affärer, allting finns där. Och så i mars ett år så kommer en utomjordisk invasionsstyrka och bara kastar sig över staden och jämnar den fullständigt med marken. Det enda som finns kvar är liksom, ja, några husväggar på sniskan och 3 bussar på varann och lite lyktstolpar i någon som röra. Det går inte att bo där. Men ni som bor i stan där, ja, men ni rullar förstås upp ärmarna och så sätter ni igång och försöker göra någonting åt det. Och så börjar ni bygga, men det är svårt med de här stora bitarna och man får inte riktigt till det. Men man får till någon sorts liten sån här kåkstad där man kan börja fundera på framtiden igen tills det blir mars. Eller när det nu är på våren. Då kommer den där invasionsstyrkan tillbaka och jämnar allt ni har åstadkommit under ett år till marken igen. Så ni måste börja om. Från första början. Det är det här vi gör när vi sätter en plog eller en spade i jorden. Vi började för 10 000 år sedan med att göra små, små fåror i marken. Det är som att tänka sig att ja, men vi raderar bara Storgatan och Kungsgatan och Drottninggatan. Det brukar finnas Kungs- och Drottninggator i de flesta städer, så jag har chans här. Men vi drar ner några gator och så stoppar vi fröna där och hoppas på det bästa. Och det är klart att då är det lätt att återuppbygga det igen. Då kan mikroberna kolonisera de här fårorna någorlunda. Men inte ens om vi bara plöjer en gång om året försiktigt och petar i frön och sen låter det vara. Inte ens då håller det i all evighet. Det funkade det där sättet i ett par tusen år kanske från det att vi började. Men så småningom så fick vi mindre och mindre skörd därför att vi fick färre och färre medlemmar av mikrolivet i jorden som jobbar åt oss där nere. Framförallt så tar vi sönder svamphyferna. De tar mest stryk. Bakterierna har en tendens att överleva. Och de är snabba också. Det är därför det är lurigt att få bakterieinfektioner. Det kan gå undan. Men vi selekterar för en bakteriell dominans, brukar man säga. Det vill säga vi gör sönder svampstrukturen och den kan inte hämta sig så fort. Dessutom så blir det ju med tiden, ju mer vi plöjer på kors och tvärs, ju djupare plogar vi får, ju värre ställer vi till det för oss när det gäller mikrolivet i jorden. Vi är ju inte så korkade trots allt. Vi är inte så dumma, vi människor. Utan vi förstod ju då någonstans att okej, det blir sämre och sämre skördar det här. Varför blir det det? Jo, men vi tar ju någonting från åkern, stoppar in det
och så äter vi och så kommer det ut igen i andra änden. Och det händer ju också med djuren. Så vi kanske måste lägga tillbaka lite någonting. Vi kanske måste mata jorden för att den ska ha det. Och den där idén lever vi ju med varje dag. Fortfarande. Vi ska mata jorden. För att vi har inte haft möjlighet att känna till att det inte är jorden vi matar utan mikroberna. Problemet med gödsel är att du får en anrikning av salt i längden. Lägger du på komposterat material som inte har gått igenom en fullständig komposteringsprocess på riktigt, så kan du också få en massa saker som anrikas i jorden som egentligen inte är bra i längden. Och det var så dåligt i längden så att när vi hade hållit på sedan 10 000 år sedan tillbaka, som bevisligen är länge sedan, fram till någon gång i andra halvan av 1800-talet, så hade vi tagit koll på våra jordar ganska rejält. Det var en enorm svält i hela Europa. Det är ju ingen slump att det var så många som åkte till Amerika vid den tiden. Från Sverige tror jag 1860-talet var någon sorts peak, om jag minns rätt, på folk som flyttade härifrån, för det vi får ingen mat från vår jord. Vi hade dödat jordarna, men det visste vi inte. Vart vänder man sig då? Ja, den tidens hjältar, inte var det biologerna, ni vet, de där som räknar pistiller, utan det var ju kemisterna och fysikerna och teknikerna. Och det blev en kemist som löste gåtan, för han fick ju möjlighet att använda, på grund av att vi hittat fossil energi, så kunde han plötsligt använda kaching enormt med energi och bara dra ner kväve från luften. Och det finns ju gott om kväve i luften, som vi alla vet och har sett. Så massor av kväve går ner, och plötsligt så har vi en av de saker som får växter att verkligen växa fort, kväve, och så häver vi ut överallt. Och så har vi löst problemet, tycker vi. Enda sättet för konstgödsel, NPK, att komma växter till godo, det är om de är i form av en salt som sen kan lösas i vatten. För alla näringsämnen måste vara lösliga och det måste vara vatten inblandat för att växterna ska kunna ta dem till sig. Så vad händer då i en NPK, i en konstgödslad sammanhang? Jo, vi har en död jord. Då har det lilla fröet som stoppar ner sig och så börjar lite förhoppningsfullt skicka ut en rot, och så flänger den upp sina små solceller och så säger den: sätt igång bara, och så skickar den ner socker i rotsystemet. Hallå? Hoho! Hallå? Ingen svarar. Några bakterier kanske, men det är alldeles för få bakterier och alldeles för litet antal sorters bakterier. Det är för liten variation på det som är. Så där står växten och tror att den ska svälta ner och dö. Åh, men då kommer det här McDonald's från himlen. Då kommer ett salt, visserligen, det är jobbigt att det är salt. Men det kommer här, och så slukar jag i mig allt det här och så kan jag växa fort, fort, fort. Och bli stor och se kraftig ut. Men har jag något arsenik i mig? Nej, inte direkt. Och den där lilla haken med att det är för salt. Ja, vad gör vi när vi försöker att få livsmedel att hålla sig länge? Jo, vi saltar in det. Och varför gör vi det? Jo, det är för att salt dödar mikroliv. Så vi hamnar i en ond cirkel. För att våra åkrar överhuvudtaget ska ge någonting, så måste vi fortsätta att mata dem med salter, näringsämnen i form av salter. Så hur ska vi få rätsida på det här? Vi behöver ju på något sätt försöka klura ut vilka mikrober som finns i jorden och vilka som inte finns där. Men det enda riktigt säkra sättet att göra det på, det är att göra en undersökning i ett mikroskop. Och den typen av mikroskopi och den mikrobiella undersökningen av jorden som man skulle behöva ha, den finns egentligen inte att tillgå här i Norden i någon särskilt hög utsträckning. Vi behöver utbilda fler, ofta biologer gärna då, och agronomer som lär sig att göra mikroskopi. Men i väntan på att vi ska kunna verkligen styra och ställa med vårt mikroliv, för det kan vi. Med hjälp av kompost och kompostte kan vi på olika sätt över precis bara en säsong återställa rätt balans på mikrolivet i en skadad jord. Det är mirakulöst igen. Fotosyntesen är ett mirakel, men det här är också ett mirakel. Och allt hänger på att det faktiskt handlar om liv. Det här är levande varelser, och de gör som alla levande varelser brukar göra, nämligen förökar sig. Så det går på en säsong att bota balansen på mikroberna, om man vet precis vad man gör. Men som sagt, vi har inte riktigt den kompetensen här i Norden som det ser ut just nu.
i väntan på att få det. Kanske är det någon av er som slår till och tänker nu är det dags. Nu ska jag vidareutbilda mig online. Det finns bra utbildningar online. Hos Elaine Ingen bland annat. Där du blir certifierad och kan gå ut och göra den här typen av analyser åt andra människor och åt dig själv. Men i väntan på det så får vi hålla på med de praktiker som har visat sig fungera bättre än andra. Och det är de praktiker som vi kommer att prata om och som ni kommer att få lära er under den här kursen. Regenerativ betyder att vi bygger upp någonting. Vi regenererar någonting. Och det vi regenererar är ju jord, det vill säga mikrolivet i jorden. Så vi kommer ha mycket goda resultat bara av att börja fundera på hur vi arbetar regenerativt. Vill vi gå ner och göra lite finlir och snabba upp processen, ja då behöver fler människor kunna mikroskopi. Så är det bara. Så det kanske är en framtid för just dig, vem vet. Säkert är i alla fall att hela vår framtid som mänsklighet hänger på att vi börjar ta hand om våra jordar så att mikrolivet kan överleva och ge oss mat så vi får någonting att äta som gör oss friska och starka. I all evighet.